12-18. Temperaturer faller med hastigheten 3 grader per timme. Hur länge dröjer det innan den faller från? Så vi har A där. Ja. Från sluttemperatur är negativ grader, så drar vi negativ 2, så får vi negativ 12. Det betyder om vi här är 0 och här är negativ 2, går vi ända till 14, så måste vi gå ner 12 steg. Och så flytta 12 steg till vänster. Så om vi har 12 nu, alltså 12 grader totalt, så får vi dividera vi med 3. Därför det är 3 grader per timme, så den går ner. Och den behöver vi 4 timmar. För att gå ner till 14 grader. Och B, om vi kan använda negativ 10, sluttemperatur, minus 5, starttemperatur, så vi har negativ 15 grader totalt. Så om vi kanske kan se det här, så har vi där 0 och här är det 5. Om vi ska gå ner så att vi kommer till negativ 10 där, så behöver vi 15 grader. Eller förflyttar oss 15 grader. Och 15 grader, den negativ där visar bara att ni går ner 15 steg till vänster då. 3. Så har vi negativ, vi har 5 timmar. Så det kräver 5 timmar innan man hinner att bli negativ 10.